Georgi i maj. Säljer första maj blomma, en till varje man. Så killar och tjejer, sälj allt vad ni förmår. Ni vet ju var pengarna går. Från 1907 och fram till idag. Första maj blomman ger sitt bidrag. För friskare, lyckligare, starka barn. Ute på landet och inne i stan. Första maj blomman ger sitt bidrag. För en friskare, lyckligare, starka barn. Ute på landet, en boro in i stan. Vid en halvbär var det så kom mycket in. Tala pengar till barn, skickar till vid sin. I hela sitt liv hon svält, glädjade sen. På landet där hon växte upp och livet gick lätt. Som barn hon med sin mamma gick. Runt om i stugan och hjälpa till fick. Så äldre i stan såg hon samma elände. Det var då idén i henne tände. Glöd energi var henne stor. För vid en halvbär var alla syster och bror. Började nu så att fundera hur hon alla människor skulle engagera. För 100 år sedan, när din mormors mor var liten, var många människor i Sverige väldigt fattiga. De bodde i enkla små hus, de hade dåligt med mat och många var sjuka. Värst hade nog barnen det. Många barn dog när de var mycket små. En särskilt farlig sjukdom hette tuberkulos. Det här är Beda Hallberg. Hon bodde i Onsala söder om Göteborg. Bedas mamma gick ofta till de fattiga och sjuka och hjälpte dem. Ibland fick Beda följa med och då fick hon se hur svårt många fattiga hade det. När Beda blev stor bestämde hon sig för att göra något för att hjälpa de sjuka barnen. Hon kom på idén att tillverka en liten blomma och sälja den så billigt att alla hade råd att köpa den. På så sätt kan man få in mycket pengar, tänkte Beda. Många tyckte nog att det var en konstig idé. Men Beda var envis och 1907 såldes den första majblomman. I Göteborg. Den var blå som blåsippan och kostade 10 öre. Ett märke av något slag skulle det vara. En påblomma passade ju riktigt bra. Att få till en fänt i blicka fana kinden. Alla skulle ha råd utan något hinder. Köp en blomma för 10 öre styck. Detta stod att läsa i tidningarna styck. Första maj i Göte, den blomster av blev. Med det här var nu till skogliga skred. Barnen från skolan fick ledigt den dagen. Det majblomma sålde inkombidragen. Arbetare och herrar, blommor på kagen bar. Solidaritet för det lunchiga visades av alla och en var. Det första maj leden, det definitivt märktes. En majblomma lyste och flera tro stärktes. Snart 25 år sedan vi i Göteborg gjorde första försöket att sälja en konstgjord blomma. Och med den inkomst som vi hoppades få försöka motarbeta tuberkulosen. För dessa pengar har byggts sanatorier och barnhem. Tusentals barn och även äldre har fått sommarvistelser och läkarvård med mera.
Det här är Galtarö. Det ligger på västkusten norr om Göteborg. Med pengar från första majblomman startades denna sommargård för barn 1939. Det var när din mormor var ung. Hit fick många barn komma på somrarna för att bli friska och starka. Galtarö finns fortfarande. Hit kommer barn mellan 7 och 12 år. Det är barn som har särskilt stort behov av att få vara på läger, eller barn som har astma eller allergi. Idag när tuberkulosen är utrotad i Sverige används första majblommans pengar till att förebygga och bekämpa andra sjukdomar och skador hos barn. En del pengar går till forskning. Man vill veta varför barn blir sjuka och hur man ska bota barnen. Många barn är allergiska. Vi vet att man kan bli allergisk om någon annan i släkten har allergi. Och vi vet att det är miljön vi lever i, både ute och inne, som avgör vad man blir allergisk mot. Men varför blir så många barn allergiska? Vad kan man göra för att slippa få allergi? Detta är ett par av frågorna som forskarna försöker få svar på. En del vet vi redan. De barn som ofta utsätts för att andra röker i deras omgivning får lättare allergi än de som inte utsätts för tobaksrök. Majblomman blev succé från start. Över landet så spreds det var uppenbart. Över 1000 kommittéer finns det i vårt land. Kan själva bestämma över pengarna sin hand. Kämpa och lindra sjukdom och skada. Sommarkoloni, baka, leka och bara. Kom igen nu allesammans, låt oss hjälpas åt. Till den första majblomman lär inte bli så svårt. Majblomman blir internationell, den spreds till många länder och bera känner sig till freds. Blommorna fick olika namn, inte någon form. Men var en sålde stod stämmer stopp. Redan nu reser runt om i världen. Med blommorna bagage tog styrde färd. Det var 1907 blomman hade premiär. Tack vare bera som man gästar på plär. Det här är dataprogrammet Alfa. Med hjälp av Alfa kan man lära sig läsa och skriva. Alla barn har inte lika lätt för att lära sig läsa och skriva. En del barn kan till exempel inte tala. Och en del barn kan inte använda armarna. För barn med sådana handikapp kan datorn bli en extra hjälp. Forskare utformar dataprogram som hjälper barn med handikapp att lära sig läsa och skriva. Vet du att barn över hela världen har samma språk när de föds? Alla barn jollrar likadant, från vilket land de än kommer. Genom att studera hur barn jollrar kan man tidigt få reda på om barnet har någon skada. Man vet att ett förståndshandikappat barns joller inte utvecklas på samma sätt som hos ett friskt barn. Jollret låter inte likadant. Eller att ett hörselskadat barns joller är annorlunda än ett normalt hörande barns. Ju tidigare vi vet att ett barn är skadat, desto tidigare kan vi hjälpa barnet. Därför forskar man redan på nyfödda barn. Och till och med på ännu yngre än nyfödda. Alla som är gravida kan bli undersökta med ultraljud om de vill. Ultraljud är ljudvågor som man sänder in i magen. Där studsar de på fostret och kommer tillbaka till en mottagare och vi kan då se fostret på en bildskärm. Här ser vi barnets hjärta. Det är det som är i färg.
Forskarna undersöker blodcirkulationen för att se om barnet är friskt. Man vill så tidigt som möjligt hitta eventuella sjukdomar för att kunna bota barnet. Lönsjuka barnen, pengarna gick efter 1967 i handikappade fick. Majblomman skiftar färg från år till år, men pengarna alltid till behövande går. Jag för barn och ungdom med handikapp, som till första maj sett upp en kom ihåg glatt. Över 9 miljoner ställs varje år till forskning, även pengarna går. Kom, låt oss alla visa vad vi kan. Vi köper en blomma var minst per man. Så killar och tjejer säger att vad ni förmår. Detta får vi försäljningsrik på ett stå. När du säljer första majblomman så hjälper du forskningen så att barn och ungdomar ska få det bättre. När du säljer första majblomman så ger du barn med allergi och astma en chans att få komma ut på lägerverksamhet. Men framför allt så hjälper du barn som bor där du bor när du säljer första majblomman.